11, 34. Imate ett av röd. Eller mate ett av gul. Och sen 11, 33 för mate ett B, mate ett B, C. Vux. Okej. Okay. C-nivå. Okej. Okay. På en lunchrestaurant kostar dagens rätt 79 kronor. Om man köper ett rabatthäfte får man 10 lunchkuponger för 700. Det vill säga skriver 10 multiplicerar med 79. Jag kanske kan skriva den. 10 multiplicerar med 79. Subtraherar med 700. Dividerar med 10. Vad är det som Lovisa vill beräkna? Ja, man vill beräkna den här. Först han räknade 10 gånger 79. Det är dagens lunch ju, utan kupong. Så han vill beräkna skillnaden mellan om man köper kupongen och, eller inte. Varje rätt då, varje dag. Så gör han så här, 190. Dividerar med, så tar jag med 700. Sen dividerar med 10. Så får vi 90. Dividerar med 10. Så ser vi att det är 9 kronor. Det 9 kronor är skillnaden varje gång du går och äter. Om du går och äter varje dag så kanske det lönar sig. Att köpa häfte. Kuponger. Lunchkupong. Men om du äter inte så ofta så kanske det lönar inte sig. Som jag gör, jag äter inte ofta ute så det lönar inte sig. Men den som hon gör det är att hon vill veta hur mycket man tjänar per lunch på att köpa rabatthäfte. Det var den som hon vill räkna eller veta.